Forsnickersnubbe. Tja, Ebbe. Håkan här. Du, jag har ju alltid lite så här kort om tid när jag kommer på saker och ting, men Skylten och jag är på Norrort på varsitt jobb, och jag kommer att tänka på det här med insamlingen av pengar till Prostatacancerförbundet och eran sajt där. Jag tänkte att... Det som har gått fantastiskt bra med dig. Ja, jag hörde att det tydligen varit jättebra. Det är skitkul. Ja, succé. Slutsålt. Vi lägger upp nya artiklar nu så att butikerna kan beställa på nytt. Fantastiskt. Helt otroligt. Det låter ju galet bra. Men du, jag tänkte på någonting som kanske kan bli ännu bättre. Jag tänkte ett face på skylten på en blå t-shirt med en guldmustasch. Alltså limited edition, bara november månad. Klart vi ska. Eller? Ja. Ja, vi kör. Ja. Skylten vet... Han vet ingenting. Jag bara ger henne en ny adress som vi ska åka till. Han kommer väl veta vart vi ska någonstans när vi landar här. Men han är inte förberedd, så jag tycker vi bara kör. Och så gör vi en sån här jättefin t-shirt, guldmuscha, skylten, bara under november månad. Och så boostar vi allting. Klart. Vi kör. Då är vi på väg. Tryck in, kom när ni kan bara. Slå signal innan när du är utanför så kommer jag öppna till. Ja, topp. Vi rullar strax. Jag ringer när vi är utanför. Bra. Perfekt. Tja. Tja. Hej. Jag tror det kan bli hur bra som helst. Uppenbarligen så har den här t-shirten sålt slut nästan hos återförsäljarna. Alltså jag är fantastiskt glad för det. Men jag tror att vi kan göra något ännu bättre. Skylten är ju hetare på nätet om man säger. Och nu gör vi en specialdesignad t-shirt, blå. Skyltens ansikte med hans härliga skägg. Och så en guldmustasch. Och så säljer vi det bara under november månad. Och pengarna sätts in direkt på Prostatacancerförbundets sajt. Ja, jag har en aning om vad det är som det handlar ju lite om det här. Du ser, min växer ju inte så där jävla bra. Nej, du liksom... Du är ju duktigare på att få skägget att växa. Och sen så tänkte jag att för att få lite fart på... Växer alltså det här, som jävla ogräs. Vi måste ju samla in... Lyssna nu. Ja. Det här är viktigt. Vi måste samla in pengar till Prostatacancerförbundet för forskningens skull. Och då fick jag en idé som vanligt väldigt snabbt. Jag ringde Raske och ventilerade den med honom. Och han sa, kom till kontoret. Ditt face på blåa t-shirtar. Special edition med guld mustasch. Vad är du värd tror du? Är du med guld mustasch på en blå t-shirt? Alltså, frågar du mina fans så då kommer det ju... Är de beredda att betala mycket tror du? De hör ju av sig och vill ha grejer hela tiden. Men vi måste ha en limit som är bekväm för alla. Vi gör så här, vi lägger oss på en standard t-shirt med dig och en guldmustasch, 250 spänn. Sen kan ju du erbjuda lite special edition med två face. Ett på magen och ett på ryggen, eller inte vet jag, som kostar mer. Mina t-shirtar ser ut så här. De har ju ändå gått ganska bra. Några återförsäljare har faktiskt sålt slut på dem. De trodde ju inte på det. Men de har gått hyggligt bra. Men jag tror att din kommer gå ännu bättre. Ja, nu får vi se. Vi går upp och kör. Nu kör vi. Det är fredag och det är bråttom. Jag har inte jouren så jag vill hem. Det är snabba puckar. Jag fick en idé och så kör vi bara. Det finns ingen plan tyvärr. Jag vet inte ens hur många t-shirtar de har. Nej. Men jag tycker att du... Med dig och guldmustasch, alltså den kommer ju vara, för fan, den kommer vara eftertraktad. Och det ska bara säljas under november. Sen går det inte att köpa dem. Tja. Vilken mustasch! Snyggt! Hur fan vad jag får kämpa för den här. Så här är det. Ja, men ser bra ut. Tjena, men vänta nu skylten, för fan. Jag har ju missat den viktigaste grejen liksom. Ska vi mäta längden liksom? Vad har vi upp mot en 14 cm? Guldmustasch på t-shirtarna, det blir ju skitbra. Fy fan, det kommer inte bli billig. Vad snygg det är. Den blir inte billig. Ja, jag tycker det var dödsnygg. Jag kan säga att de andra på firman är lite avundsjuka. De har börjat kalla mig för smurfen. Så jag tänkte, fan, vi måste boosta försäljningen lite då på t-shirtarna för Prostatacancerfonden. För forskningen då. Så jag ringde Raske och frågade om vi inte kan göra en special edition med skyltens face på blåa t-shirtar med guldmustasch. Så nu ska han fota sitt face i en kopieringsmaskin som jag gjorde. Och så ska han börja trycka upp lite t-shirtar. Och så ska det här säljas. Och det blir bara under november månad. Det kommer inte gå att köpa dem efter sista november. Så är det bara. Det är de som vi säljer. That's it. Vi ska köra ditt face i kopieringsmaskinen. Nej, kom nu. För fan, kom igen nu. Nej. Ställer vi över den till Boel direkt. Glöm det. Snyggt skjuten. För fan, du är ju grym. Jag visste ju att du är nummer ett liksom. Så långt upp som möjligt. Äntligen. Vänta, här blir skit. Ja, det är där jag säger. Jag har för mycket mage. Jag tror vi kommer kunna sälja de här alltså. Kommer vi kunna ta extra betalt och skicka in pengarna på Prostatacancerförbundet. Det är verkligen för den goda saken. Varsågod och följ.
Han är ju toppen. Ja, men det är jättebra. Ja. Sen har han autograf på den. Och sen autograf. Och så jag sen. Skriver inga autografer. Punkt. Den här är ju ascool. Den kan du ju sätta upp hemma dit du ska i huset du bygger. Ja, det kan jag säkert den här. De här ska vi vara rädda om. De spar vi. De spar vi, så. Nu måste vi hjälpa till att trycka lite. Här stod vi och jobbade en hel kväll på åkarna. Fan vad t-shirtar vi körde upp där. T-shirtarna. Jag sticker bort till Boel, vår tryckeriexpert. Hon kommer dra igång med nya loggan på dig. Så. Ja. Det blir lite tryck på då. Ja, det verkade ju som att dina t-shirtar gick åt i alla fall. Ja, men vad sa han? 1000 stycken? Ja, eller? Jag... cirka 1000 stycken. Din kommer ju kunna sälja ännu mer. Till ett högre pris. Då får du göra någon tävling sen då. Ja. Om man hittar mig och kan ta en selfie med mig samtidigt som man har den tröjan på sig. Ja, den vore ju extremt bra. Där får vi klura på hur vi ska lägga upp den. Ja, men det kan vi göra utan tvekan. Hallå! Här har vi proffset. Nu kommer det grejer. Boel kommer med... Här har vi tryck på dig. Amen, typ. Kolla! Ja. Är det lika? Ganska lika, va? Det där är mycket snyggare än mig. Den här. Ja. Våran 37,5 flis. Ja. Den får du trycka mustascher precis hur du vill. Okej. Okay. Bra. Sen kör vi, får du köra en budgivning med den, tänker jag. Bra. Perfekt. Special edition med Håkan. Det blir bra. Det blir jättebra. Håkans mustascher. Det här är ju en fleecetröja och vi kommer bara trycka ett ex. Ett enda ex kommer vi trycka och så får det bli budgivning. Den som budar högst på den här före sista november får den här. Och de pengarna då ska sättas in direkt på prostatacancerfondens forskning på deras insamling. Och det finns bara ett ex. Och det är skylten som varit med och gjort huvuddesignen kan man säga, tycker jag. Huvuddesignen och huvuddesignen. Var inte blyg. Liten idé var det ju var bara. Var inte så blyg. Ja. Nej, men det där, men är sån jättebra. Jag är. Det är bara att du vänjer det. Vi har ju precis Håkan och skylten designat en egen tröja här. Fleecetröjan, 37,5. Magisk plagg nu på hösten. Ett exemplar. Ett enda exemplar. Och det kommer bli budgivning på den här nu. Följ instruktionerna via Håkan sen. Där ni kan buda på den här fleecetröjan. Ett exemplar. Vem vill inte ha den där? Så jag blir sugen själv. Jag sa att han får skylta med det. Precis. Du hade ju ändå huvudgrejen. Han känns väldigt engagerad i det här projektet, tycker jag. Det var lite skojigt. Nu då, nu såg jag. Ja, men helvete. Så snyggt det blev. Kolla ryggen. Ja, men shit. Alltså, idén är toppen, skylten. Jag håller med. Alltså, det har varit jättebra. Dels att lägga den över dragkedjan och klippa sära på den. Den här jackan är tryckt i ett enda ex. Och skylten har ju huvuddesignen. Så enkelt är det. Det är en fleecejacka. Finns bara ett exemplar. Kommer att säljas under november månad. Fram till sista november. Kommer vi ha den här till försäljning då. Den som lägger det högsta budet på den här jackan får den, och pengarna då ska sättas in direkt på Prostatacancerförbundets insamlingssajt. Lite mer detaljer kommer, men ett ex högsta bud får den här. That's it. Och här har vi huvuddesignen. Kan inte bli bättre. Va? 1500 budet. Ja. 18. Ja, nu ska jag ge mig på att trycka t-shirt här. Så vi får väl se hur det här blir. Har aldrig gjort förut. T-shirtar blir det ju. Med mig på. Med guldmustasch. Skjuta, jag känner att de här blir ju mer och mer värdefulla. Desto längre jag står och tittar på dig här. Och jag inser att du ska stå och jobba här hela natten. Alltså det kanske inte räcker med 250 spänn. Det kanske ska ha lite högre pris på det. Jag ska se här. Där har du nyckeln till huset. Okej, vilket hus? Huset uppe i Norrtälje. Där har du nyckeln till containern. Okay. Soppaggregatet står innanför. Skarvsladd finns i huset. Du menar att jag ska åka och jobba? Ja, du får åka och jobba nu. Om jag ska stå här och göra det här så får du åka och jobba. Okej, skjuta. Jag fixar det. Om du fixar t-shirt. Ring mig om den här frågetecken. Jag har telefon på ljudlös och tänker inte svara. Ja, chef. Testa den där nu. Jag vill se hur den ser ut. Det blir döbra, tror jag. Ja. Då... Alltså det här kommer bli så jäkla fränt. Och han kommer ju ha ett par t-shirtar nu som man kan använda direkt. Och sen kan ni köpa de här på den här insamlingen av Prostatacancerförbundet. Den vi har tillsammans med Snickers Workwear och Hultafors och så. Där går ni in och tittar hur ni gör för att köpa den här special t-shirten utav skylten med guldmustasch. Kommer bara finnas att köpa under november månad. No. Ja, men alltså asfräckt.
skylten, mustaschkampen. Det här blir ju extremt speciell t-shirt att köpa. Och klicka nu på länken som finns här under. Då kommer ni direkt in på insamlingen tillsammans med Hultafors Group. Där kan ni köpa den här t-shirten utav skylten med guldmustasch. Det är bara november som gäller. Ni sätter in pengar, skickar en skärmdump till tavling@svanstromsel.se. Talar om storleken. Och det är bara under november här funkar. Sen går inte den här att köpa. Så passa på om ni vill ha en skylten special edition. Toppen. Men nu har du ett litet mission. Nu ska du trycka upp ett par hundra. Jag har gjort det. Nu är det din tur. Det är bara att jobba natt. Nu kör vi. Ja. Du får jobba. Jag åker och gör något annat. Jag har något jobb åt dig. Nu är sugen. Ja. Ja, skylten. Jag har ju dina nycklar så jag sticker nu. Glöm inte KNX-slingan. Jag fixar den, det vet du. Trevlig kväll och trevlig natt på dig. Ja. Så här, vet du. Det här är chefen i ett nötskal. Är det. Nu går alla hem för dagen. Och jag får stå här och jobba. Men vad gör man inte för prostatacancerfonden?